Tjena, jag heter Oskar Milton. Spelar med tränare nummer 17 Anthony Jes. Jag har spelat här i 7 år. Milton, han får med sig pucken. Milton, han lägger över en till. Just nu förbereder vi oss för jakten på SHL och den nya säsongen. Kan jag få höra början bara? Nu tappar jag bort. Hej, jag heter Emil Larsson och förra året fick jag ihop 29 poäng. Larsson kommer i pucken. Larsson skjuter 1-0! Emil Larsson kommer igenom och så skjuter 1-0! Han gör mål! Där fram på mål. 2-0! Emil Larsson gör 0-1 efter 2-51. Vi har något riktigt stort på gång här i Almtuna och jag önskar det kommer en riktigt stor publik till nästa säsong. Idag släpps säsongskorten. Köper du ditt säsongskort innan den sista maj, då kan du köpa en sån här tröja signerad utav alla spelare i A-truppen. Så tveka inte för fan. Säsongskorten kommer vara riktigt prisvärda i år. Häng med oss nu på jakten till SHL. Nu kör vi tillsammans mot SHL. Nu kör vi tillsammans. Almtuna för Uppsala stad. Uppsala stad för vårt röda lag. Jag vill se dig i hallen. Ses i ishallen.